på er allihopa. Joel här. Nu ska jag mysa här om några ljus här. Så här ser det ut. Hålla. Spinner det fint. Ja. Nu ska jag se på tv. För i tvåan så börjar jag, kan jag kolla Einar Häckners varieté från stora scenen på Liseberg i somras. Och börjar nu klockan 20.00. Ja, så det ska bli spännande. Hej då!